Ja, Stefan. Här står vi vid bageritrucken, eller är det Kristensson och Grejs? Ja, men det är bageritrucken från Kristensson och Grejs. Jag förstår. Vad bageri? Ja. Churros, hur går det ihop? Ja, men churros i livet. Churros gör en glad. Churros tycker jag är kul. Vi är ett vanligt klassiskt bageri på Barnhusgatan i City. Sen så torsdagar och fredagar så spicer vi till det lite med att göra churros. Som ligger i ett sydamerikanskt kvarter. Vi har ju Lanetta mitt emot oss. Just det, det blir lite feeling där. Precis, precis. Vad har vi i bakverk idag då? Idag har vi hur mycket som helst. Så vi har lite bullar, lite smörbullar, kanelbullar, kardemumma. Allt bakat på smör och mjölk. Allt är dagsfärskt. Bakverk som Maria har gjort som står där inne. Mud cakes, blåbärsmuffins. Whatever you want. Hela festen börjar här kan jag säga. Bra! Och allting gör vi på plats. Ingenting köper vi in, utan det vi inte säljer skänker vi till kyrkan som kommer och hämtar. Du, det blir bra så. Lycka till! Tack!